jag och jag har läst svetsutbildningen på campus Alingsås. Nu har vi vår praktik och den här på Skitech. De jobbar med rostfritt och köksprodukter. Och nu efter praktiken så kommer jag börja jobba. Hej, jag heter Rickard. Jag går på campus Alingsås och läser byggsmedelsinriktningen. Just nu är jag på APL på Nybergsvets där de håller på mycket med grovsmide. Mycket balkar, pelare och räcken och trappor och sånt. Men också lite diverse som kommer in. Henrik Uregård heter jag och går på campus Alingsås, industriteknisk utbildning där. Och har gått mer mot inriktningen mot styrda maskiner, operatör. Och gör det här på Nordlands som är specialister på plåtbearbetning. Och jobbar primärt nu med stansmaskin. Och gillar man datorer och liksom att funka och göra plåtar på så sätt istället för att kanske svetsa. Så är det helt suveränt. Jag är väldigt nöjd med det. Benia heter jag. Går industriteknik och håller på med svetsning. Valde en inriktning som också innebär kantpressning i en del. Lite åt operatörhållet fast ändå lite svets. Jag gör min APL på Alf Pettersson i Alingsås. Som är ett företag som jobbar med produkter till lastbilar. Det är mycket påbyggare och så kan man det för det är de som bygger lastbilarna som använder våra produkter. Deras produkter. Volvo, försvaret och sådär. Man jobbar väldigt flexibelt på det här företaget. Man får som sagt både sin campus, man svetsar om man vill. Man kan montera, polera. Man försöker att rotera lite så att man får lite olika arbetsuppgifter.